Fick gissen om på knön, för här och inte på kvitton. Res jädrit en prakte vatra som överstår han sitte där uppe. Res jädrit en prakte vatra som överstår han sitte där uppe. Nuk duroj u djerë obni, luftoj maleve për lirije. Nuk duroj u djerë obni, luftoj maleve për lirije. O mandan tha qitë e qonë, klini nona. Chone,